Yo, what up, Kijesus här. Tänkte laga lite mat idag, det är lunchdags och vad passar bättre till lunch än lite friterad kyckling, så att friterad kyckling och stekta nudlar kommer det bli. Och kommer börja med den här fina kycklingen som jag har här. Den ska vi skära upp i fina små bitar som vi sedan ska doppa ner i lite sån här frityrsmet. Och sen blir det fritösen. Så vi kör igång! Nu har jag skurit kycklingen i fina bitar. Ser ut så här. Gott. Nu ska jag röra ihop frityrsmeten, så vi fortsätter. Sådär ja, då är frityrsmeten klar. Ser ut så här. Nu är det bara att värma på olja i fritösen. Koka lite nudlar. Ja, vi sätter igång. Nu kokar vattnet och då är det dags att slänga i nudlarna. 4 minuter. Jag kör på 4 minuter. Och medan nudlarna kokar så blir det en brevfilm så är det dags för en liten brevfilm, så take it away! Jajamensan, då är vi tillbaka och vi ska avsluta det här programmet med en sista brevfilm. Och det är som sagt inte personen i filmen som har skrivit brevet. Så take it away! Hej bullen, jag är en kille med ett stort problem. Jag älskar kaffe. Jag kan inte få nog av kaffe. Det spelar ingen roll vilket märke det är. Gevalia, Zoega, Lövbergslila. Jag bara måste ha kaffe. Kaffe med mjölk. Kaffe med lite grädde. Eller helt enkelt bara kaffe, svart. Här tar jag kaffe med lite mjölk. Kaffet är min bästa vän. Jag tycker om kaffe. Det finns alltid där. Så där ja, nu ligger nudlarna i stekpannan. Nu ska de stekas lite och så ska jag tillsätta lite curry, lite paprikakrydda. Ja, för att smaksätta det lite bara. Yeah! Okej! Okay. Nu är det äntligen dags för att börja fritera kycklingen. Och jag har min skål här. Som jag har gjort ordning med frityrsmet. Här, ser du? Och jag väljer att hälla i alla mina kycklingbitar i här. Så vi kör igång!
Och jag friterar kycklingen i 180 grader. Det räcker gott och väl. Här blir mums, mums filibabba det här. Vi kör igång! Nu ska jag hämta en hålslev och röra runt lite så att i fritösen. Mums, mums, mums. Och så här ser det ut. Mums filibabba säger jag bara. Mums. Mums, mums, mums. Jag vill bara lägga upp på en tallrik då. Sådär då. Smaklig måltid. Peace out from Kid Jesus. Deep fried chicken. Stekta nudlar. Mmm.